Jo, för igår kväll så skrevs ju president Trump ut efter 3 dygn på militärsjukhuset Walter Reed, landade med helikopter i Vita huset, och vi anropar nu vår korrespondent i USA, Stefan Borg. God morgon, Stefan. Ja, vad vet vi om Trumps hälsotillstånd just nu? God morgon. Ja, det är faktiskt fortfarande ganska många frågetecken. De journalister som har varit där utanför sjukhuset har ju upprepat ställt frågan om när testades han senast negativt, det vill säga hur länge har han haft den här smittan? Är han fortfarande en smittbärare? Kan han fortfarande smitta ner andra? En annan viktig fråga är, vad gav det för resultat på den lungröntgen som han har gjort? Har han fått några lungskador? Hur stor är risken för att han insjuknar och hamnar i ett svårare läge igen? Hans läkare varnar ju faktiskt för den möjligheten inom en vecka. Så det är många frågetecken. Många frågetecken får svar just nu. Han skrev ju själv på Twitter, Stefan, bland annat då, var inte rädd för covid, och att han nu mår bättre än han har gjort de senaste 20 åren. Hur tas det här emot av amerikaner? Det är ju snart 210 000 döda i USA. Ja, exakt. Och det är delat som vanligt. Många är ju rasande över att han då återigen bagatelliserar hela den här pandemin, medan andra är glada att han kommer ut. Det är hans anhängare framförallt som vill att han ska kunna komma ut och kampanja, för han håller på att tappa nu i opinionen faktiskt. Det syns att Joe Biden har tagit ytterligare någon procentenhet och har ett större försprång än han hade för en vecka sedan. Ja, och idag är det ju bara 4 veckor kvar till valet. Han finns nu alltså i Vita huset, men hur kommer kampanjen att se ut framöver? Ja, det frågar jag mig med. Han ska ju egentligen då vara med på en presidentkandidatdebatt i Miami den 15. Jag har tagit för givet tidigare att den inte skulle bli av. Nu är jag osäker. Möjligen kommer man att arrangera om den på något sätt så att han kan göra det digitalt eller någonting sånt, vad vet jag. Mm. Donald Trump är svår att förutsäga, men han vill kampanja. Det är ett av huvudskälen till att han själv faktiskt har pressat på att få komma hem till Vita huset. Folkets hus, som han kallar det för övrigt, är en av sina tweets. Ja, en av många tweets. Igår tweetade han 16 gånger på raken på en timme, samtliga i versaler. 16 anledningar då att rösta på honom i valet. Vad säger det om presidentens tillstånd just nu? Ja, alltså han är orolig helt enkelt för att det här inte ska gå så bra. Detta kom ju då efter en tystnad på Twitter i 14 timmar där det inte kom någonting, där han helt enkelt inte mådde särskilt bra. Men sen så har han ju knicknat till, det ser man ju också på de bilder som finns där man ser honom röra sig, att han ser ut att vara i bättre form nu än precis när han kom till sjukhuset. Och lite korta, hur har Biden kunnat agera i det här läget? Trump är hans största motståndare samtidigt som han har och är sjuk i en dödlig sjukdom. Ja, Biden har ju sagt att han skulle hålla tillbaka lite med kritiken, men den har ju kommit tillbaka nu som ett svar på Donald Trumps utsagor och bagatelliserande av den här pandemin. Så det finns en risk för en sammandrabbning nu på vicepresidentkandidatdebatten faktiskt som jag är på väg till i Salt Lake City. Tack så mycket, Stefan Borg, med oss direkt ifrån New York just nu alltså. Mm, en vicepresidentkandidatdebatt som alltså äger rum imorgon och som Marcus Oskarsson också ska prata en hel del om.